och välkommen. Idag ska vi reagera på en recap här nu. Och det är dess bästa videor som finns i hela YouTube. Nästan alla videor har tagit som jag tagit in. Och kanalen har levt över, ja, över ett och ett halvt år. Så jag har tagit in några videor, nästan alla, som jag inte kunde ta tag på. Men cirka 1860 visningar har vi samlat i denna kanal. Ni som prenumererat, ni är bäst. Så jag tycker vi ska börja med videon just nu. Ja, men snälla. Very good. Okej, den här gången ska jag nu stå stilla så här. Nej, jag måste upp. Åh, men snälla. Herregud. Men alltså, vad gör den? Jaha. Holy. Nej. Det ska inte. Jag är död. Oj. Nu är det sista matchen. Den här gången ska jag vinna. Med hjälp av det här fusket ska jag stå stilla och vänta. Alltså, holy shit. Ja, så typ. Och jag är så kvadratrut, ska man säga. Okej, så här stor ska den vara egentligen nu. Så stor, jag vet inte riktigt. Men jag fick en idé nu. Här bakom ska det vara hela pooler egentligen. Alltså, jag ska göra jättemånga pooler. Jag vet inte hur mitt hus kommer se ut, men jag vill att det ska se som det ska vara. Som gick in i fighten och inte jag. Ni kom då. Ja, men snälla. Är du ledsen med dig? Ja. Jag är ledsen. Ja, du är ledsen. Wow! Vad heter seriöst? Melvin! Var är du? Alltså, är du helt seriöst? Mamma mia! Vad är du? På riktigt, Melvin, vad är du? Där nere? Ja. Ja, men är du... Men jag ser ut där!
om jag har sett ett skott på dig här, då är jag ju värd Nobelpris. Ja. Ett Nobelpris till mig. Vad gör du med dig? Jag bygger. Ska du inte komma ner till mig? Vänta då. Ja, vänta då. Vänta. Åh, oh, Jesus. Du kan inte sticka upp. Ja, men idiot! Vad är du? Jag ser inte dig. Vad är du? Ja, du. Ja, du. Jag ser inte dig, Melvin. Vad är du ens? Vad är du, Melvin? Ja, vad är du då? Jag står ju här och skjuter. Vad liten du är, Melvin! Vänta, vad är du? Vad är du? Jag är ju rakt över dig, Melvin! Jaha, men snälla. Kan du dö nu då, eller? Nej, det gör jag inte. Ja, du dog. Det gjorde jag! Nej, men vad? Jag skjuter in! Alltså, vilken idiot jag är. Ah! Jag laggar! Oh my god! Wow! Ja, det är, man kan säga att du ska få ett Nobelpris. Ja. Du eller jag dör. Ja, men snälla. Så kör vi en lek i gamet. Vänta, va? Vi kör en lek när... Okay. Ja, ska vi göra det? Ja, vi kör det. Okej, okay. Okay, nu kör vi en lek. Det där var ju väldigt bra aim du hade där. Okej, okay. Ska vi köra då en lek? Ja. Den går till så här. Okej. Jag säger ett ord. Och du säger också ett ord. Och så ska vi känna så här. Ja, det här blir en mening. Och då ska vi avsluta det. Och så ska vi se om det blir en bra mening. Säg ett ord då. Ja, men vad fan. Okej, okay, jag säger ett ord. Men vi jag... ska ju köra Fortnite, Melvin. Ja, men... Jaha, okej. Okay. Okej, okay. Men då spelar vi Fortnite då. Nu kör vi ju Fortnite där. Jag tror det var någon kärle. Nej, spelet! Wow! Okej, Melvin, go try. Du ska då. Nej. Ja, men snälla. Yes. Oj. Jävla gött. Okej, nu ska jag en annan taktik. Jag ska gå och ställa mig i mål. Åh, han skjuter. Och vi har overtime som vanligt. Det skulle vara stönat den där bollen där. Där har jag nog nödat bollen. Grund av lag så hade jag ju nog nödat bollen. Nej, oj, shit. Nej. Oj. Skit då. Ja, men vad gör han? Han skulle ju bara skjutit där. Oj. Nej, eller jo. Jag skulle ha en boost där. Alltså. Nej. Boll. Oh my god! Jävla missar ju! Kolla vad reprisen är nu. Alltså, när jag såg det. Det var ju världsbäst på det här, så. Okej, nu är vi en ny match nu här. Och det är ingen person här. Alltså, jo, nu kom det några personer här. Ja, vi kör. Oj. Jitt. Ja, men du... Nej, jag är nu lite bollen. Ja.
ska vi på bollen. Och den går med. Oh my, nej, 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 nej. Men vad gör han där? Oh, oh my god! Men! Ja, men. Nu måste vi köra redigt här nu. Oj. Men jag gick i mål! Det var snyggt, det var. Nu ska vi vinna här nu, så inte det blir över. Oh, jäklar! Så det inte blir övertvang. Oj, han missade, han brydde inte sig om bollen egentligen ens. Holy shit, det var ju... Ja, jag var ju asbäst på det där egentligen. Oj. När bollen kom. Oj, vad jag lägger nu här. Oj. Det är en uppdatering här nu. Ja, det är en uppdatering. Oj. Shit. Åh, oh, vilken studs! Men vad håller jag på med? Okej. Okay. Och nu kommer en liten snubbe som kör för mig. Jit. Jit så! Nej, oh my god, på grund av light! Oh my god! Oj. Nej! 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 Oh my god! Ja, oh, men och den! Alltså, det här känns som att vi är en lackare sida egentligen. Nu ska du rätta på... Men alltså! Oh shit. Det är folk där borta nu. Ja. Yeah. Med SMG:n. Ja, jag vet att de vita shotgunarna är skitdåliga. Jag vet. Men så tänker jag så här, vi landar Pleasant Park för jag tror det var jag inne där att landa The Retail Row. Men tänk så vi landar det där huset egentligen. Det är bra. Bra är det. Han var inte beredd på det där. Han hade ju en blå, han skulle ta i den istället och skulle typ döda mig med den. Oh my god. Oh shit, det är en pörr som det är borta, det är en pörr som det är. Men han kan inte missa det. Hur kan han inte missa det? Och så såg jag inte det.
Man kills har du? 4. Har du ingen typ? Jag är 15. Då hade vi alla, då var vi 20. Åh jäklar, det var ju 4 bara. Jag tänker om vi vinner den här matchen, då blir det ju skitbra. Jag hatar den här snipern, det är konstigt att bygga på. Ja, det är en där, det är en där. Lama. Vet du vart? Var ja, där. Vänta, nu kommer jag att snipa. Han tjocka då. Kom. Nej, han kommer inte vara. Okej, kom. Vi går för lama, du behöver kyl. Åh jäklar. Åh, jag säger. Åh, men herregud, den såg i berget. Oj, oj, oj. Det känns lite konstigt. Jag kan hålla med kicks då om de fullt. Okej, ta minis. Jag på minis först. Men vad? Ja, fan skitsamma, jag glömde droppen, vi har råkat ta upp dem. Ja, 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 men jag trodde du skulle, jag trodde du typ skulle ta upp fisken. Frax. Kom. Vad fan, han är ett HP. Oh my god, det är en jävla sniper. Oh my god. Han är på, man är på. Ja, men det fanns kom, han hade min, ja jag tror. Det är bara min som har. Det är min som har. Han är här i bort. Han är här i bort. Man kommer till 5. Man får se, han är i bort. Oh my god! Ja, tack så hemskt mycket att ni kollade på den här videon. Glöm inte att prenumerera, gilla och sen dela den här videon. Så hörs vi i nästa video. Och hej då! Hur många kills fick du? 2. Oh my god! Oh jäklar! We've got portals! Those aren't portals! Reality is breaking down! What do you think? Yep, gotcha. We're on it. What the fuck the heck? The instability will only get worse from here. Watch out for reality waves. Copy. We'll keep watch. Reality waves can change anything. Yep. What happened here? I'm a butterfly. A few. That was a big one. Everything all right down there? I'm a butterfly now, so... No! Okay, it's a spring. I guess you're up. I'm gonna need you to be my eyes and ears, and arms, and legs. You're gonna have to close those portals. Can you handle it? Of course you can. Let's go. Uh-huh. Let's go. Awesome, huh? Use my device! Get back to the portals, the portals! And work your way down! Just like a zipper! There is no way this is good! And it is beautiful! Good work. But I'm gonna need more time. Keep going. Copy that! I see 3 more portals, but that next one is really far. I wish we could go up close. Oh, yeah, claro! Så vad så man måste ju ha en liten antenn här. Okej, min antenn. Wow. Har vi här. Jag vet inte hur jag ska göra när jag ska bygga en antenn. Men jag vet hur jag ska bygga huset. Men man måste ju ha lite lampor här, men här är det bara lampor. Så då tänker man så här, men varför kan vi inte ha lampor här? Och så kanske tänker ni så här. Du, alltså helt seriöst.
här kanske jag hittat något. Kan man inte redigera? Vänta, vänta, vänta. Chilla. Tror jag. Ett eller flera klipp i klipperi är inte tillgängliga längre. Åh, men är sitter inte än. Jag tror du har en 100 180. Yes! Jag går inte bra med mig! Jävlar, vad är det för sig? Har du på dig nu? Nej. Men du säger, vad är det där för något? Du måste nå över på ett tag glider. Nej, men jag tror att det är för att jag har den här skjut i väg saken också här. Jaha. Den saken. Nej, du träffar mig. Du är högst upp. Just det, jag var ju högst upp. Varför tänkte inte på det? Vet du vad, jag är högst upp. Ja. Kom igen, ner till dig. Jag tror inte jag vill vara nere hos dig! Ska jag säga vad jag har HP? Ett HP? Wow! Ja, vi kan säga det, jag har 2 HP. Nej, jag sa ett HP. Jag har inte ett HP, jag har 2 HP. Ja, men du får inte hila dig, du får inte hila dig! Nej. Nej, vad är du? Kom igen! Jag får hila! Jag får HP! Det får komma ner! Det får komma ner! Nej! Det får komma ner! Det kommer ner! Ah! Ah! Men jag satt ut i glider! Jag satt ut i glider! Ah! Nu är jag lite arg. Oh fuck, vad spammar! Och nu är du glad. Men åh! Alltså, där 25 i HP tar den, det är ju det sämsta jag har varit med om. Jag dör, så blir jag ledsen. Och när du dör, så blir jag arg. Jag dör dig, så blir jag glad. Och när du dör mig, så blir du också glad. Skit. Har du ramlat mig nu? Jag är inte längst ner, visst att jag inte är längst ner. Du ramlat mig från världen ändå. Jag healas upp här vid kuben, Alvin. Nej, du får inte... Jaha, men vad fan? Jävla snart. Vad är du? Jag kommer upp nu. Vad är du med, Lin? Du har missat, du kom... Jag vet, men du gömmer dig ju. Nej! Vad fan, jag missar hela tiden! Vad är du? Vad är du? Vad är du? Alltså, varför dör du aldrig? Jag vet ju innan dig! Är du arg? Är du älg? Är du arg? Om jag är en älg? Nej, jag missar igen! Åh, du kan där med det. Melvin! Grattis! Åh! Jag holy shit! Ah.
Varför missar jag allt? Nej. Va? Jag kan inte träffa dig! Nej. Hello. Nej men vad fan, den får räcka nu. Nitton HP headshot typ. Du får inte ställa dig där nere, jag kan ju bara gå fram när jag vill. Du måste bestämma. Yes. Ja, man kan få piss. Men va? Han måste bli täckt. Jag tror att vi tar bort det mesta av träd. Vi ska börja med att bygga gröna lund. Jag tycker vi ska börja att bygga plankor. En trappa. Jag tycker vi ska göra ingången till gröna lund. Och där har vi en liten gris. Ska vi börja. Själva ingången här när man ska gå upp i trappan, men jag ska nog försöka lägga en wallspawn här. Okej, det gick inte att sätta wallspawn, så fortsätter och bygga. Okej, nu blir det här inte som grönlund, men nu har jag kommit på en egen logga där det ska stå grönlund, för det här är ett G, men det ser ut som att det inte är ett G, men det ska stå GS för stå gröna och LS för lund. Jävlar. Oh, dang. Oh shit, jag råkade drifta lite. Ja. Jävlar. Torpedoes direct front. Oh fuck. Oh damn! Ah! Nej! Nej, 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 nej! Fan! Oh, oh. Get on. No. Gör dem!
jäkla spindel. Det. Jag ser det ju den. Så, nu har jag gjort den nu. Jäklar, 99 plus. Jäklar. Ja, det är trappor också. Och det är också kul. Kuler stenmu. Ja, men det var ju bra. Ska vi bränna ner här nu? Så. Men vi kan ju göra en stenpicka. Så. Då kan vi göra armor också. Vi tar lite kol. Det är mycket där. Åh, jäklar. Men då lägger vi lite till här. Sen måste vi göra lite armor. Men, herregud. Så. Ursäkta, en zombie där borta. Oh shit, det är en spawner här. Det är en spawner. Men dö. Så nu. Döda en. Jag vet, vi måste typ gå upp lite grann. Åh jäkla, åh helvete. Kista. Åh. Dö. Nu får du dö. Jäkla skit, akta. Jag måste ta sista. Oh! Det här var ganska bra grejer. Vad fan, har jag fullt... oj, jag har fullt mitt inventory. Jag är lite hungrig. Måste jag äta. Fan, 8 järn. För att ha full armor. Jag undrar om det finns någon... diamonds här någonstans. Ej, gud. Gött. Ja, nu går vi till lavan här. Då får vi se om det är någonting här då. För jag hittar ju bara igen. Det var ju lite typ. Oj.